Tjena tjena, Sappan igen och välkomna till Pew. Eller jag vet fan. Men idag är jag Pew och Sappan med mig och vi kör i alla fall jag kör med Kitty Grandpa och de kör med jag vet inte. Ja, han kör med Monk som vi kan se. Och shit, jag kommer en ny kille. Jag kör med Known för jag tycker det är... Ja, jag tycker det är väldigt kul. Det är väldigt bra. Nej, jag är gone. Ska jag boosta dig med min knock? Oj, oh, shit. Det var inte jag. Oh shit, Q. Vi har ingen... bra. Fightas. Kommer monka den här killen och bara... Bum, bum, bum. Vilket? Jag tror jag råkar monka dig, Q. Fan vad du... Oj, sorry, Q. Men vad fan? Vem är som kannibal? Fan, kannibal. Vem är kannibal? Han som är döda. Tack, Sappen. Det ser ut som. Varsågod. Har någon många bruna? Nej, jag har inga bruna. Ska vi mina kompare för mig? Ja, vi minar. Jag har instinkt inte bra mines. Här är inte bra mines. Ja, jag har trä. Chill. Ja. Varför inte den här bra? Ja, den där suger, kom. Alltså, jag har instinkt sånt där, kom. Ja, jag ser. Vad finns det andra små gullispojkar? Var tog du vägen? Jag är lov, den här är skitbra. Okej, han drog hitåt. Kom. Då har vi Pew. Oj, shit, han blir! Skojar du bara? Okej. Akta. Jo du, såna finns det mycket om i hela världen. Du var det, ja då var det. Bakom dig. Men, alltså varför ska alla backstab och sådär? Slå så sups på er. Ja. Jag har sett så mycket guld i den här grottan. Ja, det är massa guld. Jag såg att den var jättebra. Nej, den är inte bra. Oj. Nej, den var inte bra. Nej, jag har redan... Kommer du ihåg igår, Sampen, när vi körde på den zone som du laggade så mycket på? Jag har 27 iron, så. Ja, jag har 3 iron. Jag har 5 iron. Du har typ tagit allting, ju. Ja, då har jag. Tänker inte till och med ett piss, men tror jag. Nej, okej. Okay. Men jag kommer typ dö nu. Vi fyller fort. Slåss mot zombies. Nej, men mot äckliga. Vad i skeleton? Fan, det kommer en zombie taket där. Vänta, var det där? Är det en chameleon? Nej. Är du som sitter där under golvet? Shit, det kommer en kille. Nej. Raffar eller vad han heter, vänta. Jag ser inte, han springer ifrån. Är det någon av er som är här under? Ja, då du. Fan, många pilar har du i dig? Jag vet. Ja, då fightas mot Skeletons. Ja, typ. Men, alltså, håll du borta från de här killarna? Just det, för... ja, de kanske är farliga, har ni tänkt på det? Nej. Han står där typ, vänta, ja det är han, Raffman, heter han. Oj, två double killar bara, oj, det är någon annan som har iron sword, nu blir jag lite rädd. Ska jag dra upp eller? Nej, vänta. Oh! Vad är det, Pew? Oh, nej, han lutas över här. Ska jag putta ner honom? Sappen, akta! Akta, jag kan slå ner honom. Nej! Akta, Sappen, snälla. Okej. Okay. Sappen, akta. Ja. Oj, där kom han. Ja, du ska hoppa ner underifrån. Jag är uppe nu, grabbar. Jag med. Han försöker slå mig. Ja, där Pew. Är han som är där? Är det Sappen där? Här! Sappe. Ska du ner och monka och bara kötta? Ja, gör så. Men alltså, men på all... Nej, det blir för trångt. Pew gottis. Ja, det är snyggt Pew. Han har många sups. Nej, inga. Hur går det? Vad fan? Är det flera där nere? Akta! Snyggt, Pew. Såklart hade han inga sups, han hade bara skit. Jag trodde det bara var en där nere. Ja, det trodde jag också. En står på typ AFK, tror jag. Har ni... Nej, jag har hela hot, hela livet. Ja, jag har ju också väldigt mycket. Hallå, ska jag tracka eller? Vänta. Alltså, kan okay, jag få lite vänta. Sups först? Ja, det fixar givet. Alltså, jag har inte heller mycket sups. Inte ens. Men vänta, har inte Sampen mycket sups? Jo, jag hela typ. Kan i alla fall få så här en rad. Eller jag vet inte alltså. Nej men alltså, vänta, hur mycket du är Pew? Jag har en och en halv åtta, men behöver inget. Ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Åh, så snällt. Nej, jag har typ 2,5. Men Pew, ta det lite här, kom. Nej, men nej, jag behöver inget, kom. Men ta, jag få... Nej, okej. Vänta, jag vill ha den. Fan. Nej, men fan, skit i. Okej, förlåt. Jag tankar. Vi drar till nästa. Är det någon i taget? Nej. Har du en shantat svärd? Det ska jag ha. Nej, det har han inte. Sappe, slå över mig! Okej, är du beredd? Jävlar!
Och snyggt Pew. Och shit, har alla helt out of soup. Förlåt, jag glömde det sätt. Jag har du räcker det väl den här killen? Ja, jag räcker nu. Alltså det var ändå, nu vet ni vad jag också kan använda Grandpa till. Slå över teammates. Ja, det, har någon iron ingots över? Jag har fem. Jag har fem. Kan jag få? Ja, du kan få alla, kom. Oh shit, Pew. Du är lite farlig idag. Nej, behåll några. Men jag behöver inte dem. Du ska göra en hink eller? Nej, jag har en hink. Jag ska göra flinten stil. Okej. Kan vi gå och ta nästa? Hallå, vem vill ha flinten stil? Jag har så jävla många. Ja, men okej, jag tar den här. Nej, jag behöver inte heller. Kom nu, noobs. Ja. Nu ska vi göra en kille ju. Det är en kille. Okay. Ser han? Här, hallå, kom Pew. Jag ska skjuta över dig. Okej, jag springer ifrån oss. Ja, jag är ganska långt ifrån. Eller nej. Men jag hade kunnat boosta er med min grandpa stick. Vi är efter den ganska nära. Han är madman. Han är madman! Men vi kan väl ändå ta han. Alltså, vet du hur svaga vi blir när vi är tre pers? Men alltså han har ingen... Han kan typ, i alla fall typ tre hitta oss, tror jag. Det beror på hur länge vi väntar. Eller vad ska vi göra? Ska vi dra ifrån eller? Men är vi min pekar på någon annan? Nej, Sappen slåss. Sappen, nu kommer dö. Jag är säker på det. Jag är väldigt säker. Lite hjälp här. Oj, jag fick han. Jävla fan. Han har mycket sups. Ganska. Ja, fan, jag fick han. Jag tror faktiskt att vi dödar. Ja, men han var ju fan... Det var ju fett svag egentligen. Märkte du inte det? Jo. Nu har jag två sådana poison. Så här en till. Shit, fan, jag slutar aldrig tappa liv. Har du mycket sups? Team of 3, hur fan visste han det? Han är på väg till oss. Kanske att vi inte har dödat varandra. Sappen, har du full livet? Ja. Ligger mer sups än nere. Har han crafting table? Hallå, Pew. En Pew, här tar jag en. Hade han en enchantment table? Har du sups, Sappen? Ja. Vad tog stenblock sen väg? Behöver du block här? Ja, det jag du hade. Oj, fel. Har du sett att kakning... Dabben teamar uppe, vad fan ska jag göra? Jag hoppar ner, hej då. Jag förstår, allihopa hoppar ner. Hoppa ner i vattnet. Ta bort kompassen. Nej, vi slåss. Jag är fan inte redo, jag har inga sups eller någonting. Vänta, vem var det som träffade mig med kemist? Pew. Akta, fy fan. Nej, fuck. Akta, jag har en gula kille. Men jag behöver hjälp, inga sups. Sappen, hjälp han. Jag kommer. Jag ser ingen sups. En killen död, vänta, jag har många. Pew, jag kommer. Han är död. Vad fan är för... Gå och häng dig! Fy fan! Jag har inga sups, grabbar. Jag har två sups. Jag också. Men fy fan, vilken ung... Jag slog dem i lava med den här. Ja, slå iväg dem. Nu köttar vi på dem. Kan man inte monka dem någon gång, eller? Jag står och slår med dem med strength potion. Vänta, har du inget svärd, Pew? En till. Jag kommer inte gå på. Jag har inga sups. Jo, jag kan gå på, men... Ja, min hunger är slut. Vad fan? Min med. Och jag har inga potion. Oh, inga shit. Alls. Nej, jag menar. Jag går på. Jag kommer där. Oh, det här, ta sups. Två p. Ta den här. Sappen, jag kommer. Jag tar över Sappen, det är lugnt. Jag tar över. Gå. Åh, snyggt grabbar, vi tog dem alla. Vi vann. Va? Är det redan över? GG. Shit, vad nice. Ja, men så jag skulle ta och tacka för att ni kollade på den här videon. Ja, det var ganska chill ändå. Ni såg jag fick... what the fuck? Nej, inte så. Jag fick ändå använda kitet ganska mycket. Så jag hoppas att ni kan gilla videon. Så ses vi i nästa, HG. Hej, säg då grabbar. Vi vann innan feasten, måste jag säga. Det är nice. Hej.